Det täljes Lucia presenteras av Björks Resor. Jag heter Johanna och jag bor i Pershagen. Jag är 16 år gammal och vill bli Lucia i år. Hark now, hear the angels sing, A new king born today. Uh, jag älskar att sjunga och jag älskar att vara med mina kompisar och göra alla glada. And man will live Because of Christmas Day. Det är det jag brinner för. Därför borde ni rösta på mig till att bli Lucia. Det tycker jag.